glasögon. Jag vill alla popstjärnor. Eller i alla fall de riktigt världsberömda. Jag fattar inte hur man kan leva utan glasögon. Vilket torftigt liv. Finns det de som inte har glasögon? Ja, just det. En kille finns det. Klimpen. Den stackaren. Nej, lugna dig nu, tjej. Jag ska bara gå och repa min underbara musik. Puss, baby.